Hörrni, den här morgonen ska ni föra en osannolik historia om ett svenskt band som för några år sedan slog igenom över en natt i USA. De sjunger på svenska, de fick vara med i en amerikansk tv-show. Och efter det så toppade Movit, som de heter, den amerikanska iTunes hiphop-listan där. Trots att amerikanerna inte förstod ett enda ord vad de sjöng. Men det har gått bra internationellt efter det, och jag tänkte vi skulle lyssna lite på Dansa i regnet innan vi pratar med grabbarna. Spelar ni, spelar vi hög? Eller vädret, svetten slänger, kan inte släcka. Dansa i regnet, om vi dansar i regn. Dansa i regnet. Dansa i regnet, om vi dansar i regn. Ja, god morgon säger jag till, till er killar, Anders, Johan och Joakim. Ni är hemkomna från en internationell turné ytterligare än, och nu ska ni ut och spela i Sverige. Men ni stannar till här, det är vi väldigt glada för. Ja, vi är med. Ja. Det är kul att få komma hit. Hörrni, det är ju en närmast osannolik historia som ni har varit med om. Mm. Ja, det får man säga. Ja, men alltså det är ett band som sjunger på svenska som hamnar i en amerikansk talkshow. Och som sen toppar den amerikanska iTunes-listan med hiphopmusik. Ja. Ja, så när den, när vi fick den screenshoten kändes ju sinnessjukt. Men alltså, och ni har ju fortsatt sjunga på svenska. Det finns inga planer på go international 110% här. Nej, alltså vi funderade väl kanske på det just där i början när den grejen hände, men jag vet inte, det är väl som bara så här. Det känns, eller det är du som skriver texten, så att jag vet inte. Ja, alltså svenska ligger närmast, samtidigt är det så här. Man blir liksom, ja, vad skulle kunna hända då? Men det är också att öppna liksom en Pandoras box. Ja. Det finns jävligt mycket bra rappare i Sverige, men det finns väldigt mycket bra om man köper engelska. Men sen har det väl också att göra, tror jag, med er blandning utav. Det är ju inte bara hiphop, det är ju liksom jazz, det är swing, alltså det är mycket sånt där också. Jag tror det är en härlig kombo, va? Ja, precis. Det är väl kanske inte texterna i första hand som går hem i USA eller i andra länder. Vi kör väldigt mycket i Europa och Japan också. Och så där. Men så det är nog förmodligen det. Det är lite grann den här blandningen av... Vi har en ganska eklektisk musik. Så att, jag har hört att ibland att Japan så här, vill man bara lära sig svenska och sådär. Jo, det var det svinpeppat. Så här, kommer ut i showen och testar lite svenska. Det är ju fantastiskt om man kan få japaner att intressera sig för annat än surströmming. Liksom. Ja, precis. Men alltså, det här var ju några år sedan. Ni har ju gått, det har ju gått, fortsatt gå fantastiskt bra för er. Men just det, ni måste bara kort berätta. Hur gick det ens till att ni hamnade i den här amerikanska talkshowen? Alltså hur var det? Det är ju några år sedan nu. Ja, men precis. Det här är ju början av karriären. Det var ju med första skivan. Så ja, vi 2009 gänget i bakgrunden. Ja. Riktigt pixligt att börja. Ja. Vi fick väl ett mejl bara från deras produktions... Ja, och frågade om vi ville komma. Så det var väl... Har ni en USA-turné inplanerad? Ja. Nej. Men vi kommer då. Steven Colbert, ska vi säga. Det är han som har tagit över David Letterman nu. Precis. Ja. Vi hade inte så bra koll på han då. Nej. Det tror jag inte så jättemånga i Sverige hade heller. Nej. Han hade precis startat upp den där. Eller något år liksom haft The Colbert Report. Precis. Ja. Men det är alltså... Och nu har ni varit ute då, ni är ganska mycket ute i världen och turnera och så. Men nu är ni tack och lov tillbaka i Sverige igen och ska ut på en ganska lång Sverige-turné. Det ska bli härligt, va? Ja, svinget. Det är alltid kul att liksom köpa hemmaplan. Vi körde ju Sverige-turné nu nyss och så har vi varit någon vecka ledig. Men nu blir det festivalsommar, och det är det liksom man har sett fram emot. Sen man liksom släppte plattan och låten och så. Så att det blir kul att få... vrida trasan ur den här sommaren också. Ja, precis. Ja, det är ju grymt att ni är här. Och ni ska bjuda på en låt lite senare i programmet, och det är vi grymt glada för, som sagt. Men alltså, hörni, när ni ändå summerar karriären so far, ni har ju långt kvar hittills liksom, men när ni satt där och snickrade ihop lite låtar och så bara världen på något sätt. Det var väl aldrig det, alltså det var ju aldrig tänkt. När man kör på svenska tänker man kanske Skandinavien, om man har tur liksom. Så att, det har ju verkligen gjort att man har fått en större spelplan förstås, men också att varje skiva får ett lite längre liv. Ja. Man spelar i Sverige, man gör en stor turné, man gör sommaren liksom. Men då kan man ta det vidare ut sen, man kan ta liksom Europa och ta det vidare sen. Ja. Och det hade vi aldrig räknat med, tror jag. Nej, alltså, och chocken har också alltid kommit lite i efterhand liksom. Att säga, shit, nu spelar vi New York, och sen två dagar efter, fan, vi spelade i New York. Ja. Så liksom, nu blir det Tokyo, så två dagar senare, sitter hemma och käkar julbord, och det landar på ändå. Men det har också att göra med att man hela tiden liksom vill ligga ett steg före. Och flytta dimma framåt hela tiden. Precis. Hörrni, ni får fortsätta värma upp lite, och vi är grymt glada att ni är här, och så bränner jag av en låt lite senare i programmet, va? Yes. Grymt. Movits alltså.